Gänget, nu är det matchar! Nu är det allvar. Volkswagen Stockholm är idag med på AIK-golfen ute på Brohof. Och här på hål 18 så gör vi en liten tävling i tävlingen. Där vi låter Volkswagen transportbilar ställa upp med ett flak på en pickup. Och alla i bollen ska slå från flaket och utmaningen är att få bollen att vara kvar på fairway. Ja, vad kul! Det känns jättebra. Det är det här vi vill göra tillsammans med Volkswagen också. Att få vara ute och träffa folk och kunder och trevliga spelare. Det känns riktigt bra. Hur långt är det här hålet? Hoppa! Jobba. Ja, fantastiskt. Vi tackar AIK också för att placera oss på hål 13. För det är en sån här kanonstart, så att vi fick starta längst, det betyder att vi fick gå för 1,5 kilometer till första hålet. Det tackar vi för framförallt. Det är en fin och härlig dag, vilket arrangemang. Och Petra, vilket jobb du gör. Följ med oss nu, det har gått jättebra när du har varit med. Ja, du har faktiskt, ja. Kom! Vi har höjt oss med dig. Kom, ja. Petra, haka på. Hörrni, vi ses sen. Ja. Bra. Hejdå. Det är jättekul och jättegott att spela golf idag, men jag är sämst. Men det är kul. Bra gäng. Så att vi får se vem som vinner till slut. Solen skiner. Ja, superbra, jättebra arrangemang. Idag så får vi äntligen sammansluta i en gemensam golftävling som AIK Fotboll och Volkswagen Stockholm arrangerar tillsammans med Brohof. Idag har vi ett antal hållvärdar, om 8 stycken, som är med och arrangerar den här tävlingen. Och ser fram emot en fartfylld dag med en mjuk sving. Ja, det är helt fantastiskt. Alltså, vi ser värdet. Det är AIK. Det kan inte bli mer kärlek. Serieledning. Ja, det är magi helt enkelt. Och framförallt, det är helt vindstilla just nu, vilket aldrig har hänt på den här banan. Så det är otroligt bra. Ja, men lite blandat här från våra krogar som representerar Supper och APO, Supper-familjen. Så att vi kör någon form av krögarboll här. Också jävligt blandade resultat. Men Phil, jag tycker att du går rätt bra ändå. Alltså, så att det är... Ja, det är kämpigt, men kul. Ja. Sandra kommer från ICA Maxi i Solna. Vi har fått plats vid hål nummer 17. Där vi har även en liten tävling, Closest to Pin, så man kan vinna lite presentkort hos oss. Vi fick solsken idag och det är härligt att stå här ute och träffa alla underbara människor och få skapa nya kontakter. Det är vår boll det. Det är vår boll. Det är min boll. Tack, tack. Vi har en långbakad kyckling, ananas salsa och crème fraîche på toppen. Ja, vi har en räktacos här också. En friterad rödräka med lite... Får vi en till? Ja, jag kör. Ja, riktigt gott. Vi är här och langar lite käk till alla trevliga golfare under AIKs nätverksgolf. Nej, men som jag sa till en kollega på här i morse, att det är ju trevligt att vara här med både Volkswagen och AIK. Två företag som ligger en varmt om hjärtat. Dels som supporter till AIK. Att just den hjälpen vi fick under pandemin med AIKs matlåda var fantastisk. Alltså, att vi fick den handen utsträckt och kunna få skapa arbetskraft och få våra anställda att jobba. Så att det var ovärderligt. Jag skulle säga att det var... faktiskt helt avgörande för existensen av våra företag under den tiden, under pandemitiden. Det går bra. Jag har 20 poäng på 11 hål, så det är 2 efter då, så jag har 22 poäng där. Det har gått bra. Jag är en amatörgolfare, så att jag är jättenöjd, måste jag säga. Vi är här från Stark Relation idag och det är superroligt att vara en del av det här nätverket. Hej! Hej! Vill du ha en sådan? Jättegärna. Hur ser golfen idag
Det går ganska dåligt. Ganska dåligt. Ja. Så vi kör en longest drive-tävling på det här hålet. Och det är alltid kul, för då tar de i lite extra och det kan gå lite hur som helst. Och då har vi ett litet pris då till den som lyckas panga allra längst. Yes. Lite så. Vi bjuder på dryck och vi håller en härlig tävling här borta där man ska sparka fotbollen så nära den vita linjen som möjligt. Ska vi kolla hur det ser ut? Det du ska göra är att sparka på den här bollen och komma så nära den vita linjen. Det finns en vit linje mellan de två röda pinnarna. Så gör ett försök! Kanske inte topp tre, men jäkligt nära. Ja, men vi är här och demar lite produkter också. Alldeles nyss kom en golfspelare, hade problem med sin arm. Jag ska demonstrera här på min kollega Arvid. Så golfspelare, supervanligt att få ont i sin tricep. Det man gör då, man tar sin massagepistol. Förhoppningsvis har man en i golfbägen. Och så trycker du helt enkelt på triceps här. Släpper du på spänningarna så att du inte enbart kan slå hårt utan liksom slå rätt. Så att en sån här är värd att ha med sig i golfbägen. Mattias Ulriksson heter jag, representerar företaget BenQ Nordic. Så det här är vår andra säsong vi går in på. Vi var med vid den här tävlingen förra året som en första aktivitet. Det är ju ett fantastiskt gäng att utbyta erfarenheter, hitta affärsmöjligheter, nätverka som sagt var och också träffas under fantastiska former. Jag menar vara på en golfbana som är en av Sveriges bäst rankade med kanske den fantastiska väderlek som september bjuder på idag. Det är helt otroligt. Alla är glada, positiva, spelar bra golf. Vi står då vid hål 14 och här är det då en longest drive-tävling så att det gäller att slå längst på fairway. Och vi delar ut pris ifrån oss då, som är en monitor, en av våra desktop-monitorer som första pris. Linda heter jag, kommer från Söderberg Partner. Det är faktiskt första året som vi är med i AIK-nätverket. Äntligen, jag har haft det på tanken länge, men det har inte blivit av. Men sen fick jag några nya killar till Söderberg Partner som är för detta fotbollsspelare och så vidare. Så att det föll så naturligt, så det är jätteroligt att äntligen ha kommit igång. Vi är rätt trötta på allt det digitala. Det funkar, fyller sin funktion, men nu kan vi äntligen börja ses på golfbanan. Och, ja, vi har alla möjliga planer på att hitta på roliga saker framöver. Här gäller närmast hål. Priset är den högra grillen, har jag lärt mig att få säga. Ni ska inte snå mer, den vänstra är Niklas egna, så ta inte den för guds skull, utan ta den andra. Vi på Rolf Kök och AG restauranger är medbjudna hit av Söderbergs Partners och grillar lite burgare på deras hål 7 här på Stadium Course. Och än så länge har det varit succé här. Signe Caroline Sjövall heter jag, kommer från Notar fastighetsmäklare. Så vi är huvudsponsorer för AIK. Fantastiskt härligt att vara här idag. Absolut. Jag har inte spelat golf så himla länge heller. Så det är en otrolig upplevelse att få spela på en av Sveriges finaste banor. Och vi har mött ett jättehärligt gäng i bollen. Så vi har så himla trevligt. Och vädret kunde inte vara bättre heller. Så superhärligt. Får ju träffa jättemånga, både branschkollegor och partners för AIK. Och det är jättehärligt att se att det är så stort engagemang och så himla många som lägger ner tid och arbete på det här. Så det är fantastiskt med det här stora nätverket. Till första priset då. Då är det ännu mer på bordet. Det är två flak från IQ Fuel var. Det är korgen från ICA Maxi. Det är Bacardi, två drycker och glas. Det är signerad matchtröja. Det är presentkort från Supper och Asian Post Office. Det är biljettcheckar på Scandic. Det är Harman Kardon, det är Flowlife och det är väskan från Nike. Så det är ett stort paket. De två som vinner det är Edberg Hall.
Ja, men först och främst vill jag tacka AIK och Volkswagen för ett fantastiskt dag. Jag har aldrig spelat här förut, så ja, man kunde väl inte önska bättre väder eller bättre lirare i bollen. Så shoutout till er och ett stort tack till Testa Sverige-gänget där borta som bjöd med mig till det här. Så vi vann! Så där då, medan de plockar på sig sina priser här så vill jag från AIKs sida tacka så jättemycket för den här golfen. Och vill tacka Brohof för att vi fick vara här för det första. Tacka alla våra samarbetspartner som har varit på plats och gjort dagen fantastisk. Och alla er spelare såklart. Så tack så jättemycket, så ses vi nästa år. Och förresten, glöm inte ta en vattenflaska från Nike Fuel när ni går för tröstpris som er som inte fick något.